Nu har finalmomenten till Årets kock 2024 släppts. De sex kockarna ska laga en vegetarisk rätt. De ska också använda tre bevarade råvaror från säsongen juni till augusti. I år har ju tävlingsgruppen valt att fokusera på säsonger i växtriket. Och här har ju kocken möjlighet med sina skills, smaker och tekniker att skapa matlagning av yppersta världsklass. Med hållbart tema, såklart. Men varför är det här så viktigt, Anna? Det är extremt viktigt för att vi vet att vi måste minska vårt klimatavtryck. Ja. Och i praktiken så kan vi sluta flyga, men vi kan inte sluta äta. Och det som är så bra är att de främsta forskarna inom klimat och hållbart jordbruk, de har redan tagit fram en tallriksmodell hur vi ska äta. Och den innebär betydligt mindre, men bättre kött och mycket mer växtbaserat. Och äta i säsong. Precis. Perfekt. Och säsonger, det är ju så att man behöver ju inte ha alla råvaror färska hela året om. Och det är ju så restaurangerna jobbar nu för tiden. Man konserverar under den bästa tiden när det finns och så har man till sen. Ja, och nu tänker jag visa dig hur vi jobbar här på Torsåkergård. Kom! I frysen och skafferiet, där är det ju alltid säsong. Som här inne till exempel. Här har vi alla grönsaker från förra året fast i fermenterad form. Och då kan vi njuta av dem hela året. Och sen får vi längta efter nästa säsong igen. Ni får njuta av primörerna. Kockar älskar ju fermentera, pickla, torka, frysa. Det är ju det här som är en del av den här fina omställningen som vi kockar kan gå i bräschen för just. Verkligen. Men det är klart att framtidens mat kommer vara lite annorlunda. Men vi kommer ju också känna igen oss. Det handlar bara om att laga maten du älskar, men byta ut de mest klimatbelastande råvarorna. Och vi vill ju uppmuntra alla nu att bara börja testa. Kan du byta ut hälften av köttet i köttfärssåsen mot ballväxter? Kan du få in mer grönt på matbordet? Ja, men ta det steg för steg. För det behöver inte vara så svårt. Det kommer bli bättre både för planeten och för hälsan. Och den 17 oktober kommer sex finalister göra upp om Årets kock 2024 och visa vägen till en mer hållbar matlagning.